Hallå, välkommen till min lilla prata här om att jobba med rättsfallsanalys som metod i rättsvetenskapen. Jag ska ju börja med att tillägga att om du tittar på den här och inte har mig som lärare så ska du veta att jag är på intet sätt någon slags expert på det här. Jag undervisar i gymnasiejuridik, men jag gör så gott jag kan i alla fall. Och det är också ett meddelande till de som faktiskt är mina elever att jag kan absolut inte allt av det här utan vi får hjälpas åt och vi får göra så gott vi kan och hitta så gott vi kan. Och jag tänker ju också att vi använder ju lektionstid såklart när vi har våra gymnasiearbetesträffar till att gemensamt söka efter rättsfall och också faktiskt prata om hur vi använder och tolkar rättsfallen sen. Det brukar kallas för rättsfallsanalys och det är ju en studie av rättspraxis. Jag har gjort ett dokument med en liten lathund som jag vet inte, den kommer säkert utvecklas, men jag har skrivit lite steg för steg tips kan man väl säga egentligen med hur man först i det första steget hittar de rättsfall som man vill jobba med att analysera. Det är ju bra om man börjar med att hitta dem såklart. Sen har jag också ett steg, i alla fall i dagsläget nu då, som handlar om att man ska genomföra rättsfallsanalysen. Jag har faktiskt haft lite bråttom när jag gjort det här dokumentet så jag kanske inte har korrekturläst. Så hittar ni stavfel här nu så får ni väl överleva med det. Och sen ett sista steg som handlar lite grann om att skriva analysen. Jag tänker att i den här första filmen så pratar jag om det första steget, att hitta rättsfall. Och då kan det vara så här att man har jättetur och befinner sig på ett ställe där man har tillgång till någon fin betaldatabas. Och då kan det vara mycket lättare att hitta rättsfall än det som jag kommer att prata om här. Men vi är ju en vanlig kommunal gymnasieskola utan en budget i närheten av vad det kostar att köpa in dyra rättsdatabaser. Så vi får helt enkelt hålla till godo med det som är gratis. Och gratis är ju som jag brukar tänka gott. Så det blir väl, det blir vad det blir, kan man säga. Ett första ställe att börja leta på tycker jag är lagen.nu. Lagen.nu är en sida som har lagtext. Och till lagtexten så finns det bifogat liksom extra material och det är just det som är grejen med lagen.nu vad gäller att hitta rättsfall. Jag tänker att jag ska visa lite grann hur man kan hitta där. Och man behöver ha lite tur, så kan man väl säga. Det är inte alltid man får jättemycket träffar på det här sättet, men börja gärna så här. Om vi till exempel säger så här. Jag vill göra en rättsfallsanalys för att avgöra vad ska det vara? Gränsdragning mellan misshandel och grov misshandel eller mellan stöld och grov stöld till exempel. Ja, men då ska jag ju först och främst ska jag inte göra båda två för det är två helt olika undersökningar såklart. Men båda de här två, varför tog de som exempel är ju att de finns i brottsbalk. Jag måste först få alltså komma på vilken lagen är där de lagrum finns som jag vill ha någon form av förståelse för genom rättsfallsanalysen. För en rättsfallsanalys gör vi ofta för att förstå hur domstolen tolkar och tillämpar lagen. Så då börjar jag med att googla på den lagens titel, i det här fallet då brottsbalk. Och då väljer jag inte som jag annars brukar göra att öppna den via Svensk författningssamling, riksdagen.se, utan jag går då till den länk som går till lagen.nu istället. Lagen.nu är bra på jättemånga sätt, delvis då för att det finns extra material här. Den är lite svårläst tycker jag om man bara är ute efter att läsa lagtexten. För det blir ganska stora mellanrum så här eftersom det finns kommentarsfält här ute och lite extra material så här. Här ser ni att det står rättsfall. Har man lite tur så finns det många rättsfall bifogade här. Till första legalitetsprincipsparagrafen här så finns det 22. Det finns ju säkert många fler, men det är urvalet som finns här då. Men nu var jag ju intresserad av till exempel då gränsdragning mellan grov stöld och stöld av normalgraden till exempel. Ja, ju mer man kan från början desto bättre är det ju. Och det är klart att ska du skriva en uppsats om det här så har du ju såklart koll på att stöld finns ju i 8:e kapitlet.
Och stöld av normalgraden har vi här i första paragrafen. Då kan det ju vara så här att vi trycker här på rättsfall och så får vi upp en lista på massa rättsfall. Och då får vi försöka hitta sånt som, ja, försöka hitta någonting i den lilla korta beskrivning som finns här ute som ger oss någon form av hint om att här kanske det finns en sån gränsdragningsfråga då mellan stöld av normalgraden eller grov stöld. Ja, det kanske faktiskt är bättre om jag går in på paragrafen till grov stöld. Så vi kan göra det snart också. Till exempel så kan vi se här, här har vi ett då som handlar om stöld eller snatteri. Nu heter inte det snatteri längre utan ringa stöld. Så att här skulle man då kunna, om det var det man var ute efter, gränsdragningen då mellan stöld av normalgrad och ringa stöld, så skulle man kunna använda det här istället. Ofta handlar ju de om, kan jag då bara, det är en jätteparentes i allt det här, om beloppsgränser, så att de kanske inte är så aktuella då. Ni ser att den här är från 1986. Det ska ni tänka på också. Vill ni ha gamla eller nya? Vill man ha nya så väljer man ju såklart de som är sentida. Tar man väldigt gamla så ska man ju vara källkritisk till dem och tänka att lagen kanske har förändrats efter att den här domen föll. Och då är det inte alls säkert att den går att använda på samma sätt längre. Det där var ju då, oj vilken lång lista. Där har vi den. Här har vi ju det grova brottet, grovstöld i 8.4. Så vi kan ju kolla här då. Om här finns någonting här då, kanske istället som skulle kunna grovstöld, frågan om, ja precis, här, grovstöld, frågetecken står det. Den kanske är intressant. Är det grovstöld eller är det, kanske det handlar om att det är en gränsdragning mellan det där och inte. Jag vet inte, men när ni jobbar med det får ni såklart klicka in på de här och läsa lite grann och bilda en uppfattning. Är det relevant eller är det inte relevant? Det ska jag prata om sen. Det man kan tänka på också, det är att om man vill ha, och det vill man ofta, man vill ha från så hög instans som möjligt. Och står det NJA, då står det för nytt juridiskt arkiv. Och där publiceras de domar som kommer från högsta instans. Så vill man ha en från, i det här fallet då, högsta domstolen, så väljer man NJA-länken här. Står det RH så är det, då är det från hovrätt. Står det bara ett målnummer så är det ofta en dom ifrån tingsrätt. Det är inte fel att använda rättspraxis från tingsrätt och hovrätt. Det man ska veta det är ju att det är skillnad på de så kallade prejudikaten och övrig rättspraxis så tillvida att det är prejudikaten som har tyngst värde, störst värde. Därför ska man ju såklart, om det går, läsa rättsfall från högsta instans. Så här kan man då som sagt vara hitta rättsfall via lagen.nu och dess sån här, ja, extra material i högerkanten här ute. Man kan också gå via domstol.se, då har jag lagt en direkt länk här. Annars så går man in på domstol.se och sen så klickar man sig fram till domar och sen kommer man in på, finns det en länk till vägledande avgörande och sen kommer man hit. Här kan det vara till exempel så här att jag vet var den här kommer ifrån. Jag vet att den kommer ifrån Svea hovrätt till exempel. Ja, då kan jag ju smalna av min sökning redan här genom att jag väljer att söka bara på Svea hovrätt. Men om jag inte vet, jag vill bara ha tag på domar som handlar om hets mot folkgrupp till exempel. Då kan jag ju göra så att jag tar alla domstolar och myndigheter här istället, så behöver jag inte begränsa mig. Jag behöver inte heller ange något datum om det inte är så att jag vet att det är ett visst datum den har kommit eller ett visst datumintervall. Eller om jag bara är ute efter väldigt sentida, då kan jag begränsa sökningen här med ett tidigaste datum. Sen kan jag helt enkelt söka här på, ni ser att jag har sökt på lite olika när jag har hjälpt elever i olika ärenden. Till exempel så har jag tidigare sökt på det här som jag sa nu då, hets mot folkgrupp. Det är också rättsfall som jag använder i min undervisning. Och då får jag upp lite rättsfall här som handlar
om hets mot folkgrupp på olika sätt. Såklart, behöver ni ju gå in och läsa och titta, handlar de verkligen om det eller har de bara nämnt det lite i förbifarten? Eftersom det här när man söker på fritext så kan man ju få med lite av varje. Men har man lite tur, återigen, jag använder ofta det här ordet tur här faktiskt. Man får ha lite tur. Har man lite tur så hittar man på en enkel sökning här. Annars får man söka på lite olika ord och lite olika sätt och kombinationer av ord och sådär. Men det där kan ni förhoppningsvis från informationssökskurser som ni har fått tidigare. Mm. Och det är samma här då som jag sa att NJA är högsta domstolen här och RH är från hovrätterna. Det var domstol.se. Ju mer ni vet om den dom ni är ute efter eller de domar ni är ute efter, desto lättare är det att smalna av sin sökning som sagt. Men man kan ju göra precis som jag gjorde där också. Man kan också beställa en dom från aktuell domstol. Och i enlighet med offentlighetsprincipen så kan ju vi begära ut allmänna handlingar. Domare är allmänna handlingar så att vi kan begära ut en allmän handling från domstol. Och de är ofta väldigt tillmötesgående och hjälper oss. Det man ska tänka på det är att man behöver ju, om man har lite otur, så måste man ange målnummer. Och vet man då inte målnumret så kan det bli svårt. Har man lite tur så träffar man på någon som jobbar på domstolen som är snäll och behjälplig. Och då kan det räcka med att man säger, jag vill ha det där målet som ni har jobbat med nu länge som handlar om hets mot folkgrupp. Och som, det var det där med Nordiska motståndsrörelsen. Och som, domen kom i maj någon gång. Så. Ja, men har de tid och möjlighet att hjälpa dig så kommer de ju leta fram den domen till dig och skicka den till dig om du har lite tur. Men ju mer du vet återigen om domen här och allra helst om du har målnumret, desto lättare och desto större sannolikheten att du får snabb och bra hjälp. Sen ska man också tänka på att om du begär ut en dom ifrån domstol och den inte finns digitaliserad så kommer du få betala pengar för att få den skickad till dig. Därför brukar jag alltid börja mitt mail, för man skickar mail, jag kan förklara det snart också. Jag brukar alltid börja mitt mail med om den här domen med målnummer bla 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 finns digitalt så får ni gärna skicka den till mig på mail. Och då får man den på mail gratis. Om jag till exempel då vet att det är Svea hovrätt som har meddelat en dom och då vill jag ha tag på deras kontaktuppgifter. Då googlar jag på Svea hovrätt. Så går jag in på domstol.se, Svea hovrätt i det här fallet. När jag väl är här inne så har de kontaktuppgifter någonstans här nere. Jag tror att de alltid ligger på samma ställe på domstolarna. Och då tar ni den här mailadressen och så skriver ni och sen så förklarar ni ert ärende. Så brukar det gå hyfsat fort faktiskt att få ut domar på det sättet. De här sätten, det första sättet, lagen punkt nu, det förutsätter egentligen bara att du vet vilket lagrum det är du är ute efter att domen ska behandla på något sätt. Det vet du då att det handlar om hets mot folkgrupp så är det ju 16 kapitlet 8 paragrafen brottsbalk. Då kan du gå dit till lagen punkt nu och så. Om du ska söka på de här andra sätten via domstol.se eller via att du ska begära ut en dom, då är det ju såklart bra att du, ju mer du vet om domen. Och då kan man fundera på så här, hur kan jag få tips på intressanta och bra domar att utgå ifrån? Du kan till exempel gå in, nu såg man lite för mycket där, via nyhetsartiklar. Du kanske läser något spännande som handlar om en dom och då kanske det står så här, Svea hovrätt meddelade dom den 15 maj om blablabla. Bra, då kan ju du vända dig till hovrätten. Om du inte hittar målnumret där i artikeln så kan du ju mejla dem och säga den 15 maj meddelade ni dom om det här och det här och det här. Finns den digitalt får ni gärna skicka den till mig. Bra, det var, då visste du ett datum i alla fall. Det är en bra början liksom. Har du extra tur så kanske det står målnumret i artikeln. Man kan också läsa via mer juridiska nyhetsmedier, Dagens Juridik eller något liknande sånt där. Och där är de ofta mer noga med att ange till exempel målnummer och så. Man kan också, och det här är ett väldigt starkt och bra tips faktiskt, använda uppsatser inom samma tema som man själv håller på att skriva om. Om du skriver om gränsdragningsproblematiken mellan brottet hets mot folkgrupp och yttrandefriheten till exempel, så
Kan du hitta andra uppsatser som har behandlat antingen yttrandefrihet eller hets mot folkgrupp eller båda två? Och så går du till dem och sen så söker du, går du till deras källförteckning och så ser du i källförteckningen om de hänvisar till några rättsfall. NJA eller RH eller bara ett målnummer eller vad det kan vara. Och så kan du på det sättet då få tips om ett målnummer som du sen kan antingen hitta via lagen.nu eller domstol.se eller begära ut via domstolen genom att du skickar ett mejl till dem. Så uppsatser, jättebra sätt att börja leta efter spännande domar som handlar om samma tema som man själv är ute efter. Ja, det var en 15 minuters prata om någonting som är inte, det är lätt om man har tur. Det är inte jättelätt om man inte har tur. Men ja, ni får helt enkelt försöka. Längst ner i det här dokumentet så skriver jag att jag använder ordet tur ofta. Ja, och tur har jag märkt har lite att göra med faktiskt mängdträning. Ju mer man tränar desto mer tur verkar man ha. Så det kanske har lite med skicklighet att göra också. Att ni kanske får träna några gånger och söka på massa olika sätt. Och till slut kanske ni hittar rätt och hittar fram. Och så kan ni ju be er handledare om hjälp också såklart. Efter att ni har stångat ert huvud blodigt. Gör inte det förresten. Men ni förstår vad jag menar. Efter att ni har jobbat mycket själva så kan man ju såklart be sin handledare om hjälp också. Bra, jag ska då i en separat del här snart prata om hur man kan genomföra sin rättsfallsanalys sen.